När börjar julkalendern? Nu min son. Tjenare, välkomna till en ny... Så länge sen. Jo, aha, det var igår typ. Ja, då kör vi. Oh! Oh my god, no, not this. God, bara not this, och så bara drar han. Vilken fail. Ah, vilken fint! Sämst, eller? Vi är faktiskt sämst. Ja, där wigga, wigga, wigga. Ja, men kan man gå upp där? Nu kör. Svårt! Nu ska vi in i huset också. Åh, damn! Vänta! Ja, och jag håller på att hoppa. Kan vi så här? Jo, jag tror man ska upp dit, ser du. Vänta, det här är en checkpoint. Eller? Va? Ja, jag tror man checkpointar något i huset. Vänta, nej, man ska inte upp dit. Jo, man kan väl klara, man klarar väl hoppet härifrån. Nej, jag tror inte. Jo, det är klart man gör. Vad fan! Varför kommer jag inte upp sådär? Ser det ut som det? Nej. Inte ens nära. Kan man inte stänga dörren då? Varför ska jag? Jag hade mina så, men... det kanske hjälper, men... Kom in min kom in med styr. Ska man upp här tror jag? Nej, jag klarar inte, vad fan. Varför klarar jag? Ah, de tror att inte jag ska... Det är en checkpoint, eller? Här uppe är det någonting. Är det något i kisterna? Vill du akta dig lite? Men de går inte att öppna. Jo, de där under... Åh, oh, smaragdblock! Åh, oh, smaragdblock! Yeah, det fanns ju en undersa också. Jag har nästan två stackars smaragdblock. Jag har 16. Åh, oh, pinne! Smaragd. Pinnes parkour, det hatar jag. Jag är sams för det. Jag lurar er allt. Mina små barn, mina äter lite pepparkakor. Nej, jag tror fel. Nej, det tror inte jag. Bort med dig, kossa. Nej, det var ju inte det. Nej! Checkpoint. Oh, tänk om du hade... Var ska man nu? Här, kom. Vet du vad som ska? Oh! Oh my god, no, not this. Kolla. Amen. Oh my god. Yes! Du måste hoppa när den är uppe, så att spring när den är, börja springa när den är nere och hoppa när den... Du tappar ju sprinten. Du måste springa när den är nere. Jaha, det var ju så. Du gjorde så, du. Stängs inte den där maskinen av någon gång? Någon gång? Nu, kanske. Just det, så vi kommer ihåg det här. Det här jättesvåra hoppet, det här. Ja, just det. Va? Nej, failar du? Men det borde gå ju så här. Nej. Okej, visst det. Om du har sönderblock, ja. Jag har inte sönderblock. Nej, men så där ska det inte vara. Du ändrade ju förut. Jag ändrade inte. Jo. Stegen gick ju rakt upp så här. Ja, men alltså du ändrade ju alltså förut när vi var inne på banan. Ja, men man kan ju klara ändå, va? Nej. Jag ska vara säker på att det inte gick, faktiskt. Men du sa ju det. Ja, men det var för att jag trodde att det var...
början. Och då gjorde jag om för så att det skulle funka. Jaha. Jag trodde att de hade failat, men det var jag som failat totalt. Okej. Okay. Okej, nästa gång måste vi säga vem som hoppar och vem som inte hoppar. Ja. Jag orkar inte köra om så där mycket. Men var finns det den här stugan som har lagt, eller? Åh jäklar, hur ska jag komma in här nu då? Det går... Det... Tepa till mig. Oops. Oj. Nu. Här går det inte ens att komma någon vart. Tepa till mig. Vänta, det kanske går att hoppa här från till dit. Nej! Det var ju inget kul för mig. Ska du tepa eller? I'm an albatross. Wow, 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 wow. Då kör jag. Okej, nu. Åh, nu är den här grejen som jag inte kommer klara. Det här kommer absolut inte att klara. Ska du köra? Ja. Jag kan inte få sprint. Ah, fel. Kör du då. Oj, jävlar. Det är fett jobbigt. Oh no. Jag vet, du klarar det första försöket. Yes! Bra. Nej, jag klarar det också. Åh, jag fastnade i den. Gjorde du? Ah, jag fastnade i den. Jag fastnar i den hela tiden. Mm, skitsamma. Fastnar in. Vad dåliga vi var. Vi missade det där hoppet. Faktiskt. Vi sa att... ja, vi sa att det var skitenkelt, men när vi körde den förut var det skitenkelt, men sen duggade jag. Vilket hopp var det du fällde på? Nej, men jag tepade till dig. Jaha, när jag hade failat redan. Ja. Okej, nu hoppar jag då. Mm. Jag tappade ju det, det var tur att du... Yes, äntligen! Åh, vänta, jag tar O-et. Och sen tar jag lite av L-et. Sådär, nu får du ta resten. Men hur många smaragder har du? Oj, nu har jag... Jag vet inte vad jag hade innan, men jag har gjort alla blocken till. Jag kan göra alla till block. Wey! Oj, jag har en workbench kommer jag på. Juice! Det känns som att inte vi kommer bli så glada över den här banan. Det laggar här, liksom. Vi går på kolla! Men det får vi inte göra förrän imorgon. Har du tog? Så, ja. Mm. Här, Sebbe. Ja, men godnatt då, Sebastian, så ses vi imorgon. Godnatt! Godnatt!